Det går också att göra webbenkäter i Office 365. Och det gör vi så här. Ta fram verktygspaletten och gå till OneDrive. I OneDrive välj nytt och välj Excel-undersökning. Då ska vi börja redigera undersökningen. Vi lägger till nya frågor med den här knappen och befintliga frågor editerar vi med kugghjul här. Här skriver vi frågan, vi kan ha en underrubrik och här får vi då välja vilken typ av fråga det är. Text är en kort text, stycketext är en text på flera rader. Tal tar enbart emot siffror. Datum godkänner endast datumformatering på svaret. Tid betyder alltså klockslag. Ja, nej är alltså de två svarsalternativ som finns här. Och sist alternativ. Och då skriver vi in olika alternativ i den här rutan. Varje rad blir ett nytt alternativ. Nu är jag klar och jag kan spara och visa. Och då jag är klar med undersökningen och nöjd väljer jag att dela undersökningen. Och här har jag en adress som jag kan skicka åt föräldrarna. Jag högerklickar och väljer kopiera. Nu har jag fått första svaret på min enkät och den ser ut så här. Om jag vill kan jag sortera i vilken ordning jag sen vill.